Roomba är väldigt enkel att använda och ännu enklare att sköta. Ett par snabba rutinåtgärder ser till att roboten fungerar perfekt. Du behöver till exempel tömma behållaren efter varje användning. Då är Roomba väl förberedd för nästa arbetsinsats. Indikatorn som visar att behållaren är full och en avisering i appen iRobot Home är nyttiga påminnelser. Om du har husdjur bör du rengöra filtret 2 gånger i veckan och skaka bort päls, smuts, damm och mjäll. Om du inte har husdjur bör du rengöra robotens filter 1 gång i veckan. Se till att robotens samtliga komponenter kan röra sig fritt genom att regelbundet undersöka dammuppsamlarna, sidoborsten och fronthjulet och ta bort allt hår och allt skräp. Roomba meddelar om något är fel och ger dig till och med tips om hur du kan få igång roboten igen. Om du vill läsa om procedurerna mer i detalj kan du titta i underhållsavsnittet i appen iRobot Home.